och vad man tar sig an först som bolag. Det är väl där man kanske kommer sticka ut, och AI är en av de största liksom, heta potatisarna där ute i husen. Det är ju det alla pratar om, och i olika typer av former. Allt ifrån liksom hjälp av generering av text och annat material till analysera information som man i ett avtalshanteringssystem då kanske kan få automatiserat på ett helt annat sätt. Det är AI som gäller, och sen i vilket format och vad man tar sig an först som bolag, det är väl där man kanske kommer sticka ut och liksom differentiera sig lite. Ja, jag tror att det där kommer vara det som skiljer och särskiljer alla konkurrenter från varandra, 100%.